Det är hög tid att öppna lite paket. Som ni ser så har vi lite att göra. Ja, men vi sätter igång på en gång. Tretorn är ofta bra. Oj. Ja, men rimligt. Min sambo tycker inte att jag har tillräckligt med träningskläder. Det är därför jag älskar henne. Och nu kommer det mer! Strumpor! Ja, tröja! Kan ni relatera till det här? Man har hur mycket träningskläder som helst. Varje gång man har bråttom och man ska träna så hittar man ingenting. Jag får djupdyka i exakt hur allting ser ut och sådär senare. Fin färg! Tack! Gröna shorts, trevligt! Jag får kolla lite med Adidas om inte vi kan göra någon god giveaway lite längre fram. Kolla på det här då! Ett par shorts. Det här är bra. Vad tror ni det här är då? Bollar. Snabba bollar från Tretorn. Jag vet inte om jag kan hantera dem, men jag gillar dem. Man är alltid lite nervös när man liksom köttar in kniven i paketet. Man vill samtidigt inte fega liksom. Så här ser det ut i alla fall. Så jag vet inte vad det är. Nämen! En stekpanna. Vad i helskotta? Jag tror jag vet vem det här är ifrån. Fan vad sjuk han är. Världens mysigaste kock och människa. Ge Thomas lite kärlek. Fan vad trevligt. Vi går vidare. Oh, det här var en tung en jävul! Ja, det här är också trevligt. Det här är från en, vad kan man säga, en online-kompis. Gustav Ollas som startade I Can I Will. Vi har följt varandra sen liksom Instagram startades och har någon gemensamma vänner. Duktig entreprenör, riktig doer, go-getter. Go-getter, doer, entreprenör. Vi har haft lite kontakt och han tänkte ju så här att han har inte velat skicka grejer till mig för att han tänker att jag är väldigt Adidas-sponsor då. Givetvis representerar jag Adidas, men jag har ju inget exklusivitetsavtal med dem. Skitfina grejer från I Can I Will som jag ska använda när jag är på gymmet. Och någonting här i som jag känner nu, som gör mig väldigt glad. Det är den här! En viktväst. Nu kan vi ta träningen till nästa nivå. Tack snälla, I Can I Will alltså. Man får till och med Gustav Ollas autograf på förpackningen. Hur bra? Det här är världens bästa dag ju! Oj, vad tungt! Och sen har vi ju de här små rackarna va, som vi ska ta en kik på. Vad kan det här vara? Foron? Kan det vara Total Grip? Kan det vara Lindo? Det var Lindo. De har tagit fram en ny linda som de vill att jag ska testa. Jag gav ju dem lite feedback på förra som var liksom bra. Men jag hade lite input på saker som jag skulle vilja få till. Och nu har de gjort det så nu ska jag testa den igen. Men deras Total Grip. För mig, första gången jag använde den, ingen big fan. Och sen när jag lärde mig hur man skulle applicera det, big fan. Nu älskar jag den. Och det finns också länkat i beskrivningen om man vill. Inte sponsrat eller så, men det finns länkat. Just det. Masop. Låter finskt. Nej, men det är strumpor i alla fall. Min tjej kallar dem för halkesockar. Och jag är lite kluven, för jag har testat dem. Inte bara de här, men det finns ju liknande också. Men jag har testat dem. Och jag gillar ju tanken om att inte glida runt för mycket i skon. Men problemet för mig är ju när man sätter i foten i skon. Så går det inte liksom, för att gummit är ju så att det fastnar liksom. Så att hela sulan böjer sig, eller strumpan böjer sig sådär. Jag vet inte, jag har lite svårt än så länge, men berätta gärna vad du tycker. Och sen självklart fick jag ju lite leverans av Clean. Jordgubb Lime är just nu min absoluta favorit. För att jag tror att det finns en anledning. Och det är nog att det börjar bli sådär gött väder. Du vet, det är småkallt, men man kan ha vårjacka. Solen skiner ibland. Och jag är sugen på jordgubbar helt enkelt. Vi måste trycka på lite nu gänget. Det är ju snart dags för SPT. Så jag tänker att vi ska åka och kolla på paddel. Vi ska åka och kolla på paddel. Kolla på Pablo i stan. Och träna med Viktor Stjärn, Brunström och Linus Frost. Men jag har typ 10 minuter på mig innan jag ska vara där. Kolla på den här röran. Life is life. Så snabb städning, sen vamos till ringen och sen vamos till Örebro. Och sen vamos för att SPT är igång. Så taggad.
Måste vi bara ta en kik på den stora skärmen. Ah? Vad är det för fötter, Pablo? Var är fötterna? Esso. Måste vi gå och kolla hur bygget går. Men först, det viktigaste av allt. Gratis kaffe. Det bästa man kan ha i en paddelhall. Lär jag det nu. Till och med jag aktar mig då. Det bara smäller till alltså. Oh, det har hänt grejer här också. På andra sidan centerkorten så börjar bryggeriet ta form. Och där ett bryggeri. Där de ska brygga egen öl. Så man kommer kunna spela lite. Ta sig en liten bärts. Och sen spela lite till. Inte trist. Har du sett? Oops. Här har vi dem. Mr. Vida, läget. Är det bra själv? Bra. Mr. Prince, gott. Gott att se dig på fötter igen. Sjuka pjuks. Hyfsat snabba. Jävlar vad sjuka. De var schyssta också. Snabba. Och den där. Ja, vad den här lilla Total Grip. Yes, mycket bra. Eller hur? Ja, väldigt bra. Du får visa sen hur du applicerar. Den är bättre än den där gipsy. Ja, fan vad den är torr alltså. Ja, den är riktigt dålig. Jag fattar det är som att jag tycker det är skitsvårt alltså med den. Jag har fan försökt alltså. Nej, så four on. Four on is the shit. Liten tumnagel, så. Tar man det i ansiktet med nyllet så har du det så. Det gäller bara att ha det på den handen tycker jag, annars blir det så jävla äckligt med bollen och så. Nej, det är gott. Gött ju. Men fan, ni får ge dem en match nu. Det känns som att du går på halvfart ju. Jag har ställt fram med hjärt-lungräddningen här. Frost har haft corona i 3 veckor och det syns. Det märks. Det är lugnt. En kaffe till har vi oss va? Absolut. Absolut. Ta en kik på ringen uppifrån här då. Här inne lite coworking. Omklädningsrum, bana, singelbana. Bryggeriet där bakom, bana. Och centerkort.
och restaurang ner där och bakom. Riktigt schysst. En rolig grej är att jag den senaste tiden har jobbat tillsammans med ett gäng som heter Paddle Mates. Och de har sponsrat den här delen av videon. Jag har kommit med lite feedback och inputs. Sjukt bra app för er som... Vamos! Det här med matchmaking är ju både svårt och viktigt. Och som du ser här i appen så kan man enkelt se alla matcher som finns. Man kan filtrera, skapa egna matcher. Man har gruppchatt. Men framför allt skulle jag säga det som är skönt med den, det är att man sätter betyg på dem man har spelat med och mot. Vilket gör att till slut så får man ju en typ av ranking som stämmer. Det här med matchranking och alla andra rankingar. Man sätter den själv. Så att det blir inte så trovärdigt. Och man får faktiskt svart på vitt att ju fler matcher man spelar, ju mer sannolikt stämmer det faktiskt. Så det är väldigt smidigt. Och speciellt om ni är i ny stad eller vill ha nytt folk att spela med, så testa appen. Det är sjukt enkelt. Ladda ner den och följ mig. Så kör vi någon match där. Jag kommer sätta upp matcher. Så in där, följ mig och håll utkik. Och så sparar du dina favoritpallar. Så kommer du alltid se när det finns matcher tillgängliga. På den nivån du vill och så vidare. Så att, tack Paddle Mates, och vi kommer att hålla koll på deras utveckling tillsammans. Så nu tittar vi på Pablo och grabbarna igen. Och Viktor Stjärn som precis har rakat skägget. Vi byter kameravinkel. Springer bort på andra sidan. Så ja. Sjukt om jag har skadat det där. Så ja. Vad är det för boll? Boll. Vamos. Ja, torsk Pablo och Linus Frost. Ner och kolla hur hårt det tog. Gött att ha dig i GBG ju. Känns det bra? Jag har gött att träna lite faktiskt. Få lite bra sparring. Ja, verkligen. Verkligen. Nu slipper vi smyga med ditt märke också. Jag har inte kunnat logga någonting, man. Nu är det out. Taggad in för helgen imorgon. Ja, det blir kul. Så två matcher lördag och sen
minst en på söndag då. Såklart. Så får vi se sen. Nu kommer det säga att Brunis är den enda som stretchar då? Ja, gubbar. Nu kommer det sig. Ja. Att Brunis är den enda som stretchar. Så jag hittar på där. Känslan behöver man inte stretcha. Han är lealös. Medan de andra stretchar så går Pablo hämta sig en go-kepp. Ja, bra boys, jag måste gå över mig. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Kör försiktigt. En grej som vi inte har visat här på ringen, det är ju... Är ni påklädda? Det här har vi inte... Här har vi inte varit. Hur fräscht. Ja, ser ut som en hammam. Bra. Det här är det enda som nästan är färdigt. Det är fint. Det ska bli bastu då. Ja, vi är tre där. Man älskar ju, man hatar inte bastu alltså. Jag kickar så länge. Ciao. Ciao. Nu är jag. Nu är jag sent som vanligt. Fuck! Det var lite ett spontant besök på ringen för att hälsa på Pablo när han var och tränade lite och känna på pulsen lite inför SPT. Så jag åker till Örebro imorgon faktiskt. Jag har ju ambition om att det här ska komma ut så fort som möjligt. Så att nu måste jag fokusera på vägen och så gör vi något kul i Örebro också. Och glöm inte att kolla in Paddlemates. Sjukt bra app, sjukt bra tjänst och jäkligt härliga människor. Ciao!